fan nu. Nej. Filmar du nu? Nej, så håller den här så. Nej, jag filmar. Ja. Tog du den där från nyss förut? Nej, jag har använt den hela jävla tiden. Varför det? För att jag har ingen annan. Jo, men alltså är det den du tar? Är den där från början? Ja, vad fan tror du? Ja, hur fan ska jag veta det? Det fanns 2 timmar kvar snart. Bara. Vi måste egentligen göra andra bara. Jag känner nu så att det pirrar lite på fan och jag kan inte hinna med. Jag hinner inte med. Alltså, han kommer ju fråga Jimmy. Han kommer ju köpa som vanligt. Så vi drar han kommer och att han kör nu. Han ska inte vara så jävla tjötig. Filmar vi? Ja. Jag visste det från början. 2 timmar fram. Fan också vad hatar och vet att man har grejer att göra. Jag fattar att du gör som med munnen. Jag spänner inte ansiktet så jävla mycket. Men jag så. Det är tvärtom. Kan du göra så? Ja. Det var snyggt. Nej, jag kan inte göra. Han är så här god. Han tänker ge mig ljus. Tänker just så. Så. Ja, nästa. Du blir. Jävlar. Det går inte. Jag kan inte. Jag har ingen kontroll med min käft. Jag måste göra det nu. Det är roligt, gör så. Här du! Ska du göra så sen också? Det var värsta snygsamma. Här du! Jag tar skit här. Här du! Allvar? Nej. Jag måste göra riktigt. Hallå! Eget. Ulla bra. Du? Nej men den går ner. Dö. Du slutar upp med det för det. Stäng av nu. Jag vill se så måste jag jobba sen. Dö. Stäng av det nu då. Jag ska inte göra någon ny nu. Stäng av det nu. Gör! Ja? Jag försöker göra så sen, nu är det så här. Det går inte. Gör så. Jag skjuter fram underkäk. Ja, titta, du kan ju. Så. Ja, ungefär. Åh! Ja, nu fattar jag hur du gjorde så. Synd att se på med ögonbrynen också. Ja. Emma. Kom igen nu. Alltså, gör någon ful jävla min. Men som du brukar göra.
Typ. Ja. Ja, men jag kan inte göra det på kommando. Nej. Jag kan inte göra det på kommando så. Och du gör ju inte på kommando. Men jag måste få en bild framför mig så. Att jag bara tänker på något. Ja, men tänk på typ Nej, men alltså, Albert Einstein. Nej, men det kommer bara upp så här, i huvudet. Nja, postran. Postron, men postron. En backe. Slutar du med mig, gubben? Det. Ja, brant backe eller så. Gå till och med åt andra hållet. Nej, men. Jag måste vara nervig på din haka, du vet. Nu är det så. Ja, bara. Ah! Hallå, jag heter Arne. Så, skitsamma nu.